Välkomna hit. Ja, den här veckans tema har titeln Förorten tar ton. Jag hade tänkt att vi skulle lyssna och analysera de texter som beskriver livet i förorten. Och det är framförallt hiphopartisterna som gör politiska inlägg men väldigt långt ifrån den traditionella valrörelsen. Det finns ett utanförskap som bara växer och växer. En bomb som kan brisera när som helst. Det är det många som tror och vet om. Men ändå så fortsätter klyftorna att växa och utanförskapet breder ut sig. Vi ska få lyssna nu till en av dem som tar ton och som har skrivit och framfört texter som både provocerar och stämmer till eftertanke. Och det är Sebbe. Sebbe från Kartellen. Det här är en text, lyssna noga på den. Den heter Barn, förortsbarn. Yeah. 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 Som min son dags att packa på en gång. Läst på kastade hektorn och kvar som tar mig rektorn för mig kommissarien. Längderna noteras som notarien. Väcks upp och tänk på morgondagen. Kvarter är samma sak varje dag likadan. Förortsbarn söder om stan blir vi barn och kickas barn. Orten den är svår. Rally han fick 14 år. Tomma ena ville se han på en bor. Det såg det kås och kås. Mitt sinnesstillstånd. De är bilderna i sitt. Vi är inte som dem. Fucking ghetto romans. Den här livet ingen dans. Vi sitter fast med folk, de vill ändå ingenstans. Cirkulera mitt kvarter, like a shadow on the black. För min broder ett problem, I'll be Johnny on the spot. Förortsbarn, damn shit, I'll be on a lot. För mammorna, de grinar alltid, papporna, de drack. Vi är förortsbarn, yeah. Hey, Kartellen, vi är förortsbarn, yeah. Sätt på stats, jag är. Kinesen han är, yeah. Vi brukade sitta och filosofera framför en kladdig kebabtallrik. 14 passat och stirra på en balltallrik som vaktas i norret, typ Axel Profe i centrum. Eka Chepe, Salla och Dogge. Grabbarna de rånade på paxade bågar. Bred på parkbänken hamna alla de som aldrig vågade. Barnen bortglömda, mammorna i kyrkan varje söndag. Tände ljus för alla de dömda. Änglar utan fingrar, blå ljus och blinkar. Fram med ett par drinkar, aj det alla grabbar hinkar. Och glöm bort, försök och glöm bort. Men varje gång jag blundar svärde kommer som ett skott. Och såklart att det är svårt att sova. Jagad utav Nova, de kommer aldrig någonsin förlåta. Knulla kling och klang, så jag hatar dem båda. För husansakan häromdagen fick min mamma att gråta. Förorten den brinner, laddet den trollar. Jag fick slå bland årsar och silvertejpade kolvar. Bland gungar, slunger och slitna solor. Titta mig omkring, jag måste se gudar hur mår det är. Min broder Chaka han är, yeah. P.O. han är, yeah. Min broder Stress han är, hela Kartellen vi är, yeah. Förortsbarn, yeah. Och ni som dömer mig kan sitta på vibrerande plast. Ni vet inget om att kämpa och riskera ett straff. Som barn såg ju grannen injicerade schack. Stimulerad max och kvart och så källan fick pax. Jag gick från kofor till skolan, deppa godis och datorer till. Och deppa detektorer till och råna för miljoner. Adrenalina, tidas bag och axar på en skoter. Jag taggade från aina som jag taggade från lektioner. Yo, jag tror jag lärde mig hur livet är. Ungefär samtidigt lärde mig att vika kuvert. Och som små vi kunde aldrig leka tjuv och polis. För alla ville vara tjuven, ingen ville vara gris. Det är många av oss som har dött, många av oss sitter. Få höll det äkta, många blev fitter. Spotta pippas på lagarplanen, AMG centrum. Program Rebell med 100 länkar, ville bli som honom. Och man som liten leker bredvid borderline barn. Kan det vara svårt att hitta rätt på vår sida av stan? Som inte leder en till fängelse eller fäller en av kulor. Jag tittar mig omkring, jag måste se gudar hur mår det är. Jag ser kinesen han är, yeah. Super stacks han är, yeah. Pepsi cow han är, min broder Dalle han är, Nebbil han är, yeah. 24 K de är, yeah. Vi är förortsbarn.
Ja, vi är förortsbarn. Vi är förortsbarn. Vi är förortsbarn. Yeah. Tack Sebbe från hiphopgruppen Kartellen som kommer hit nu och sätter sig. Låten heter Förortsbarn och beskriver väldigt mycket Sebbes egen uppväxt i förorten Bagarmossen. Det finns ju en historia här som berättas. Inte alltid, hej, välkommen. Hej. Det är inte alltid man kanske hinner med i och uppfatta det, så jag tänkte vi ska analysera din text lite grann. För det handlar väldigt mycket om en självupplevd verklighet som du beskriver och som du delar med många. Om jag förstår rätt så växte du upp i en, brukar du säga, en bra familj med bra värderingar. Absolut. Men det gick ändå snett för dig. Jipp. Ja. Hur skulle du beskriva det här? Hemma fanns det värderingar och regler som var väldigt bra för ett barn. Och sen kom du utanför in i förortsgängen. Exakt. Nej, jag växte upp i en vänsterfamilj och en konstnärlig lagd familj i Bagarmossen. Och i en segregerat område liksom, i Bagarmossen där det fanns, där klassklyftorna speglade sig i samhället. Och samhället är ju den orten man bor i när man är liten. Och där man redan, det var redan skillnad på ishockeyplan, så var det vi som hade 5 år gamla skridskor, eller de som kom från villorna som hade nya Jofa-handskar och värsta hockeyutrustningen. Så att det var liksom den här fattig och rik cementerades redan i tidig barndom. Kom du ihåg tidigt vad som hände då? Väcktes det någon vrede eller vad hände då när man ser de här olikheterna? Det väcktes en känsla av att jag vill också ha det där och ett missnöje med att inte ha det som andra hade. Och en liksom tidig strävan efter materiella saker redan från ung ålder. Men som i sin tur hängde med att man blev sedd som att man inte räckte till och inte dög som man var redan. Nu är du idag tvåbarnspappa, de är små fortfarande. Men att livet, att det är olika för olika människor, så är det ju livet. Men det var mer hur ni också blev behandlade. Ja, absolut. Och i skolan så var det ju så att, till exempel som dagens debatt nu om ADHD-barn som vi pratade om innan, så är det ju, är det ett sätt att sätta en stämpel på barn som har mycket go i sig och har mycket kapacitet. Och om det barnet får rätt verktyg och rätt fokus från skolan och så där i tidig ålder, så kan det barnet växa upp och bli precis vad som helst. Mm. Men barn sorteras bort i tidig ålder i skolan. Har du ADHD? Nej, jag tror inte jag har det faktiskt. Men det finns många som beskriver man ju som sitter på kåken inte minst har och inte har fått hjälp för sin ADHD. Absolut. Så brukar man snacka om. Men du talar också om att det finns en stämpel där man borde använda den här kraften. Ja, men man stämplas liksom redan som liten i att vara ett problembarn. Du, om man tittar på texten. Ni vet inget om att kämpa och riskera ett straff. Som barn såg vi grannen injicerade tjack. Stimulerad max en kvart. Och som källan fick bax. Jag gick med från kofot till skolan som var godis. Jag gick från kofot i skolan, det var godis och datorer. Ja, för det handlar om att du snodde datorer. Ja, och godis, och det var som man började. Man började med godis och så blev det datorer. Ja, men så här var det. När man är så liten och man hamnar i skolan och inte blir sedd för där man är och får genomgå mobbning eller utanförskap eller någonting, då väljer man sig tidigt att ställa sig utanför. Mm. Och när man står utanför, då kollar man till höger och så kollar man till vänster. Och där står det flera. Det står några till liksom. Och då börjar man vara med dem istället. Det är så det börjar. För man känner mer gemenskap med dem med de andra. Exakt, med någon som inte pallar och koncentrerar sig i skolan för mamma är full hemma på dagarna. Eller någon annan som är ledsen för att hans pappa sitter i fängelse. Mm. Eller jag då som inte mådde bra för att jag blev led mobbning i skolan. Mm. Och då blir det så att man börjar göra andra saker och bli utåtagerande på andra områden. Och du hamnade då, du dömdes, du hamnade på behandlingshem, du började med droger och dömdes för misshandel. Nu är det väl lite fel ordning. Ja, fel ordning. Men det är typ den typen av brott som du ändå... Jag har väl gjort de flesta brotten som finns. Liksom. Vad händer då när man hamnar? Då är man inne i den här onda cirkeln.
Vad händer då känslomässigt? Alltså, känslomässigt blir man avstängd, men det är väl liksom en realitet i dagens utsatta områden att gå omkring och vara avstängd, och att kriminella tankemönster är mer en regel än ett undantag ute i de här områdena. För att folk ute i de här utsatta områdena idag, de vet inte hur det är att må bra. De vet inte hur det är att, alltså, KTH, jag tror de är en ny drog typ. Tekniska högskolan. Ja, det är ingen som siktar så länge. För det är så långt bort så det finns inte i begreppsvärlden. Det är inte samma verklighet. Det är liksom, alla ledande världsforskare i världen skriker i kör liksom, ju mer klassklyftor, ju mer sociala problem. Mm. Och om man kollar på Sverige idag till exempel, som där nu så där den 10 rikaste procenten har fått 60% av de totala skattesänkningarna. Och underklassen då har inte fått någonting. Vi menar på att de inte har fått någonting, för att de har inte fått fler jobb. De har inte fått bättre bostäder, det har inte rustats upp i miljonprogrammen, skolan har inte effektiviserats. Det har liksom inte hänt någonting i de här områdena, och det har skapats som ett stort vakuum för en tredjedel av landets befolkning. Hur tänker man när man växer upp med, man är avstängd, man identifierar sig med de som begår kriminella handlingar, för det är de som man ändå känner gemenskap med. Hur tänker man på framtiden överhuvudtaget? Vad ser man framför sig? Men det är det som är grejen. Att politikerna rånar ju en på just det, framtidstron. Jag har aldrig tänkt på framtiden. Jag har aldrig tänkt så här, om 5 år ska jag göra det här eller då ska jag göra det här. Jag har aldrig tänkt så, utan jag har tänkt på liksom 1, 2, 3, 4 dagar framåt hela tiden. Men vad tänkte du då? Tänkte du att jag måste sluta med det här när du hade kommit till en viss gräns? Du är ju bara 28 år och det är ändå 5 år av ditt liv som du har på olika sätt straffats för olika brott. Du slutade? Jag gick in i den väggen då. Att jag gick in i den väggen att det var antingen döden eller riktigt långt fängelsestraff. Jag gick in alltså det fanns inget ljus. Och hade inte jag haft då min kollega Leo som hade hjälpt mig genom den här tiden och gjort sina insatser. Han gick verkligen och gjorde allt i sin makt inifrån fängelset. Kallas för kinesen. Ja, exakt. Och är en del av kartellen. Det är du och han som är kinesen, kan man säga. Exakt. Han sitter och tittar nu och sitter i Finland dömd. Ja, exakt. Till livstid. Ja, livstidsfängelse. Och hur hjälpte han dig? Han såg ju tidigt på, alltså hans situation talar ju för sig själv. Han har ju redan fått det ultimata straffet för det här livet. Så han var ju på mig från dag ett av att jag inte skulle gå i hans fotspår. Och han såg ju hela tiden musiken då som en språngbräda till andra saker. Mm. Och att han förutsåg ju att vi skulle hamna i de här forumen, men jag såg aldrig det för att jag var så kort. Det här som vi sitter i nu? Ja, exakt. Han kunde se att det var du som skulle sitta här. Nej, men han kunde se att det här var en faktisk möjlighet, för att det fanns en genomarbetad tanke, en genomarbetisk politisk agenda genom kartellen från första stund. Men du var ändå inne i en snurr som är svår att ta sig ur. Omöjligt att ta sig ur. Och alltså, för mig var det omöjligt att ta sig ut. Och han fick genom sitt tunga namn då, som han hade ute på gatan, fick verkligen kriga då för att jag skulle få bort mig från alla gamla bekymmer som jag hade i livet och få en ny start. Och droger, att man inte droger, fick sälja droger till dig. Droger, kriminalitet, alltså allting. Och han satte i skräddarsydd ett team runt mig som hade 100% koll på vad jag gjorde hela tiden och tillät mig att sluta knarka, skaffa mer rutiner som behövs och ett recept som fungerade, som idag har gjort att jag har snart liksom, jag är på väg mot ett års drogfri och nykter. Du hade ett team med det här ute. Ja, men det är så jag rullar och för att se till att jag inte ska falla tillbaka. Och det, är det frestande idag för dig att falla tillbaka? Absolut inte. Nej. Nu har jag gått över en viss gräns liksom, och så har jag en stark tro i mitt liv och det hjälper mig. Dessutom har jag väldigt mycket bra saker att göra. Mm. Stark tro, religiös tro eller tro till på Gud. Mm.
Men vad jag tänker också är att din pappa fanns där. Ja. Och hjälpte dig att betala så att du blev, kom in på ett behandlingshem. Ja, Hatten i Älvsjö. Mm. Så att du skulle bli drogfri. Mm. Exakt. De här sakerna, att du hade människor som trodde så på dig. Ja. Hur många har det, det i de det här som är, det är det som är grejen. Att det är inte så många som har det. Alla har ju inte en pappa som ens kan gå till banken. Min farsa har ju jobbat 30 år på posten. Därför kunde han klara ett banklån. Och, men det är det som vi ser, att det finns ingen hopp. Alltså, och det finns... Nu är vi mitt inne i en valrörelse, ja, och det kallas för supervalåret. Valdeltagandet ute i förorterna är väldigt lågt, ja, och du vill jobba för att människor ska ändå gå och rösta. För det är ändå en demokrati där man ska kunna påverka. Ja. Hur ska du motivera dem att gå och rösta? Alltså, typ... En bra sak som jag har börjat öppna upp många diskussioner med folk som jag träffar är liksom, jag brukar säga, visste du att Sverige förra året fick 100 000 nya dollarmiljonärer? Det här är enligt Newsec då. Så, och att Sverige har flest dollarmiljonärer i världen per capita. Och då folk bara... Va, är det sant? Jag frågade det här ute. De här du menar att en sån grej kan trigga igång? Folk, de bara, är det sant? Så bara, och att Sverige är världens största vapenexportör per capita. Och att du vet, Sverige är det fredliga lilla Sverige, men Sverige är liksom den största vapensäljaren i världen per capita. Och då blev, och det triggar igång. När du börjar prata med en människa så triggar det igång. För att det är ju... käpprätt åt helvete, om jag får säga så. Liksom. Att det är så, och det tar ju folk till sig. Och, sen så, och när du får den öppningen, då kan du börja berätta mer om politik och säga att din röst är viktig. Du måste gå och rösta, du måste ta ditt ansvar. Vad skulle du göra om du var politiker med mycket makt idag ute i förorterna? För det är ju så att det görs saker, men det räcker inte till, och det här utanförskapet växer ju. Ja, vad jag, en sak som jag skulle göra är att jag skulle gå rusta upp de här skolorna. Mm. Skolan är nyckeln. Skolan är en av nycklarna, men skolan är en jättenyckel. För det är skolan som gör dig till den nya, till den människan du ska bli. Liksom. Och sätter alla dina värderingar och sätter tron på dig själv. Och om du då har 40-45 utåtagerande elever med en utbränd vikarie i ett klassrum, den matematiken kan aldrig bli... Bra. Alltså det går inte. Fanns det någon lärare som du minns som såg dig? Ja, jag minns en lärare, för jag kommer inte ihåg vad hon hette. Men jag kommer ihåg en lärare som sa till mig, liksom, byt skola, du kan inte vara här. Typ. Alltså, det var hennes råd. Ja. Och det säger även din pappa i den här texten. Ja. Att han vill ta dig i texten du just sjöng. Ja. Han vill ta dig därifrån. Du har valt, du har idag två små barn, en liten son och en dotter. Ja. Och de bor inte i Bagarmossen, som är den förort du sjunger. Det var också Leo som sa till mig, han sa en alltså att han bara, låt inte din familj lida av samma geografiska handikapp som vi har gjort, så ta dem därifrån. Han tog sin son till stan och jag tog bort mina ungar också från den här hettan liksom. Men det är ju inte alla som kan göra det. Exakt, och därför gör vi inte, vi tar inte bara våra egna familjer och springer iväg, utan vi väljer att återvända till våra kvarter och skola dem i den här politiken försöka göra saker till det bättre. Igår började ni med en verksamhet som du önskar hade funnits när du var på glid. Igår fick vi klart med Leo då, kom också på en jättebra idé. Han sa, vad kan vi göra för de här ungdomarna mer? Okej, vi pratar med dem, men vi måste ju kunna erbjuda någonting mer. Mm. Och då har vi diskuterat mycket fram och tillbaka vad som en sån här ungdom behöver i kanske åldern. När man börjar spåra vid 13-årsåldern, liksom, att man plockar dem redan då. Catch them young. Liksom. Mm. Och erbjuda dem en daglig verksamhet när skolan brister. För det är vissa som inte är redo att gå i skolan då, när de kaosar för mycket. Och det är såna ungdomar som hamnar på LVU-placeringar, lagen om vård och många. Då fångar man upp dem så att de då har någonstans vi upp att dem. Gå.
då fångar vi upp dem och erbjuder dem en daglig verksamhet som sträcker sig mellan 9 till 15, fem dagar i veckan, precis som skolaktigt liksom. Men där man disciplinerar dem via hård träning. Då, fysisk träning. Ja, hård fysisk träning. Och samtal med folk som de här ungarna ser upp till och tycker är coola. Sådana som du. Exakt, sådana som jag och sådana som vänner till mig och även utbildade behandlingsterapeuter. Och vi gör det här initiativet då, som vi har döpt i KFF. Och vi gör det i samarbete med Xcons på Södermalm helt enkelt. Du, Leo som du återkommer till som kallas kinesen som artistnamn, eller så man ska säga. Ja. Han sitter och tittar nu. Ja. Han sa okej till dig att vara med här. Ja, kolla. Vad ska du göra nu? Ska här är hans notes. Här är vad jag ska ta upp i. I programmet. I program. Han sitter och är din rådgivare där borta från fängelset. Ja, min partner liksom. Mm. Alltså, min bästa vän och partner. Mm. Tror han är nöjd? Jag hoppas. Är du nöjd, brorsan? Den här verksamheten som ni startar är en viktig droppe, för det är ju en liten verksamhet. Hoppas att det ska sprida sig, att det här blir de initiativ som kommer från er själva, som kommer få de här unga människorna att räddas helt enkelt. Ja, exakt. Mm. Vad skulle du vilja ställa för sista fråga som jag kan ta med mig till politikerna? Till politikerna? Mm. Vad ska de göra åt om klassklyftorna? Mm. Folk i det här landet vill inte prata klass, men det är klass som behövs pratas i det här landet. Och ideologi ska vi prata. Ja. Tack Sebbe för att du kom hit. Lycka till med verksamheten. Tack så mycket. Jag bär med den här frågan. Mm. Ni ska alldeles strax få höra en intervju med en person som också slåss för någonting hon tror på. Det handlar om Putin, det handlar om homosexuella rättigheter. Det som har hänt är att Masha Geza, som skrev boken om mannen utan ansikte, Putin, har kommit ut nu med en ny bok som handlar om Pussy Riot, som har väckt uppmärksamhet i hela världen. Alldeles strax.